Ni kommer nu få höra tionde delen av adventskalendern Jakten på den stulna julen. Det hade hunnit bli mycket sent och mörkret hade fallit över skogen. Med Lisa i spetsen försökte de navigera sig i dunklet. De stannade till vid en glänta och tätt intill varandra såg sig oroligt omkring. Vinden ven mellan träden. Hörrni, jag vill inte vara sån, men jag är ganska säker på att vi har varit här precis vid den här gläntan innan. Oj, oj, oj. Vi går runt i cirklar. Vad var det jag sa? Följ inte efter rösterna. Men, ni vill inte lyssna. Ja, vi har gått runt i cirklar. Men kom så går vi tillbaka då. Nej, Veronica. Vi måste fortsätta framåt. Vi kunde ju lika gärna varit på väg tillbaka nu, Lisa. Okej. Det är sent. Vi måste slå läger. Ja, vi måste hitta någonstans att skydda oss från vinden. Ur ryggsäcken tog Melvin fram en ljuslykta, tände den och gav den till Lisa. Hon tog ett par steg framåt, lyfte upp lyktan och svepte den framför sig för att se bättre mellan träden. Där! Ser ni? Lisa fick syn på en stor gammal ek en bit in i skogen. Barnen skyndade sig dit och var snart i full fart med att slå upp ett läger. Lisa och Anton hjälptes åt med att sätta upp ett tält. Melvin och Pierre hjälptes åt med en brasa. Och Veronica satt på en stubbe och tittade på sina naglar. Men varför vill den inte brinna? Åh, vad jobbigt, jag orkar inte. Vinden är nog för stark. Ja, typiskt. Oj. Kom igen, vi prövar igen. Den kanske behöver lite extra sprätt bara. Hjälp! Vad är det där? Vad var det där? Barnen tittade skrämt sig omkring. Veronica försökte gömma sig bakom en stubbe. Unge man, mina gamla leder är mycket sköra. Var snäll och låt bli. Rösten tillhörde den gamla eken, som i sin sinnesfrid blivit besvärad av Pierre som brutit av en kvist från hans stam. Det är trädet! Trädet talar till oss! Har man ingen respekt för skogen längre? Förlåt, herr Ek. Det var verkligen inte meningen. Inte meningen? Ja, det var det verkligen inte. Vi vill er ingenting illa, här. Har du något namn? Jag heter i alla fall Lisa. Och det här är min lillebror Anton. Och det här är våra vänner, Melvin, Pierre och Veronica. Vad har fem små människobarn i dessa skogar att göra? Detta är en farlig plats för såna som ni. Vi är på ett uppdrag från borgmästaren av Lyseby för att rädda julen. Häxan Arabella har kidnappat jultomten och förtrollat hans nissar. De tar allting som har med julen att göra. Det är illa. Mycket illa. Du känner Arabella? Vi nämner henne inte vid namn. Så länge jag kan minnas har hon funnits här. Hon finns överallt. Hennes förbannelse vilar över den här skogen. Förbannelse? Vindarna, var på er vakt. Hon kan lura era sinnen och driva er till vansinne. Men vad ska vi göra? Berätta. Häxan av Nordland använde sig av vindarna. När det starkaste av vindar viner. Lita inte på instinkten. Hon vill penetrera era sinnen. Håll er nära varandra. Så nära som möjligt.
och följ sparvarna. Oj då, då skriver vi ner det här. Lita inte på instinkter, följ sparvar. Herr Ek, du verkar kunna mycket om Nordland. Hur tar vi oss in till Nordpolen? Kan sparvarna föra oss dit, Herr Ek? Men våran Anton fick inget svar. Eken hade tystnat. Den talade inte längre till dem. Okej. Vi förstår, Herr Ek. Du kan inte berätta mer. Tack så hemskt mycket för er hjälp. Om du inte gör något så sover vi här i natt. Plötsligt brann deras brasa. Alla tog varsin bulle från Melvins ryggsäck och kröp sedan till kojs och somnade tungt. Dagen därpå utvilade och fulla med ny energi tog sig våra hjältar vidare på färden. Ni har lyssnat på den tionde delen av adventskalendern Jakten på den stulna julen.